Tavvi riikit saamelätsäjä lelossa lohkaat fast kommentaarit saamelätsäjä pidra internetissä. Mannimus aikke lähke olluga ruosas reageerin aviisa kommentaareja ja äärää nähtä kommentaareja saamit vasta. Så båta båt som ätsis. Le harjanan gullat ja lohkat garra saanit ätsäs parku ja halmuga pirra. Summelas nähtä kommentaara båt stuollit ja saami pirra. Le mannimus aikki saadaan vastepot. Är man känslig så kan det säkert vara hårt. Och jag tror inte det blir bättre. Le nu halki tjela hit nähtäs. Summis läve vuostelit, mutta det är inte ett väl värrat kommentaarat. Samt om vad, det är ingen som reagerar. De bara, ja, det är någon som skriver tillbaka och sen så körs det över ännu mer och sen fort går det sådär. Mannimus aikki lelemas ollu medias västernolanta kuofti nautipirra. Ja muhtin tjärubirra vikalkale maksan lobbyis mätsjälle bivtoutas. Ja tällä dagen han ollu tiikas tällä mit nähtas. Eller karra saani puotsutuoli vuoste. Norrbottena NST visar valdoredaktöra jälki. Shadde vastes kommentaara ku artikkalat le saami ja integrationa asi pirra. Ja sin valde mig herre hållu kommentarer och dal almohemi nähtasitus. Nähtasagas dalle Kristoffer Laurin barga hållu nalle väla hemmi geraltagaikuin. Summielas le tehalas to aivilat nähtas pote hoinusi. Ja att hållu reagerit tässä. Och jag tror att det i grund och botten är bra. Jag tror det är bra att de här även ganska hemska åsikterna... Kvarsi pote hoinusi, det veolas rapa tjalmi henet logolmuin. Nu med sojtet ypmedeskohtis med arga beivalas välhäppmi tådan lä. Vidgar sitt perspektiv genom att lyssna på den som utsätts för diskriminering. Ulanten är gaballa att garra saanit sammipirra läsa dammaluntulatsen lolmulje. Till slut så blir det blir en vana för folk. Det är som ingen som bryr sig. Man kallar en lappjävel, lappjävel. Läsa damma henne tohkalasta att jag biru sammulatsat. Ja holmo harjanit kertuhit obdagattuit. Till slut är det som ingen som bryr sig. Men så det blir i framtiden, tror jag. Vi är vattenvärd.